3 är på väg att tömmas. Katapult 4 taxade upp. Katapult 2 fortfarande kvar på plats. Katapult 3 har dragit iväg. Jag taxade upp mot katapult 2. Okej, då sa jag tygan. Gott så. Var försiktig så du inte är i vägen för fyran bara. Jag gör det efter bara. Roman 1 är klar. Hur går det för dig? Jag håller på att göra mig klar. Nästan sådär med den där katapultbostsaken. Roman 1, one drar iväg. Sätter Dingo 2-5. Roman 2 drar iväg. Roman flight airborne. Wizard 1-1, Springfield 1-1, request bogey dope. Jag tror att någonting här har avgörts fram mot robotar, oklart mot vad. Springfield 1-1, Wizard 1-1. Jag ser bara rök från vad som man kan anta har varit en avlossning av framåtsrobotar. Oklart om de lyckas få in några träffar på fartyget dock, vi får se. Någonting, massa rök ovanför Tarawa också. Okej, jag har vi känt. Wizard 1-1, Springfield 1-1, request bogey dope. Springfield 1-1, Wizard 1-1. Nu skjuter F-14 den på mig igen. Jag notchar så gott jag kan. Tox, flyga på F-14 förmodligen. Okej, det hoppas jag hoppas inte på mig. Nej, jag har inte någon lokalitet här, för jag antar det är F-14. Okej, vi får se. Jag har ingen visuell profet i robot. Okej, missilen fortsätter men tar inte ut. Jag tror att du har stört dem i alla fall för... jag tror att jag lyckas lura bort vad det nu var de sköt på mig. Man ska aldrig säga aldrig dock. Men jag har tappat F-14 från elektroniska bilden dock. Det var F-14. Vet du om du fick den eller inte? Han är nere, jag såg vingen på honom. Bra jobbat. Tar sig ändå upp Phoenixen. Shooter, Fox 3!
överlevde. Fox 3. Han överlevde en till. Nu får vi se om han har lika tur när vi anfaller bakifrån. Box 3. Jävla turgubbe det här alltså. Jag vet inte om han lapp i vattnet eller om jag bara tappade honom. Men han förtjänar att komma undan det där i sådana fall. Jag har inget visuellt överhuvudtaget. Ingen splash, ingenting. På väg in mot Andersonön. Eller mot Anderson flygbasen. Shooter merge, splash one. Good. Box 3. Splash 2. Hey, Skyhawk. Uzi, 1-2, Wizard, 1-1, 3 groups. First group at Bullseye, 225-490 at 7000. Additional group at Bull, 236-480 at... Splash! Guns, guns, guns! At Bull, 230-480 at 1500. Jag har bränslet ett tag till, men sen får jag behöva dra tillbaka och fixa lite mer playtime. Flytta 8, en ZSU-57-2, södra änden av norra flygfältet, nära ett av de stora flygplanen. Jag tror att vi har ett annat flygplan på vägen mot samma mål. Kom gärna in från söder, laser är på. Skit, ja. Söker de möjlighet att komma från öst. Jag tror jag hade en stiff med min sidewinder där på målkontakt som ska vara bara några få nautiska före mig. Jag tror att, nej, där är han ju. Nej, det var en lyftgrad. Jag hoppas att det där var en korrekt och inte mot någon av våra helikoptrar, fan om. Skit, ja. Nej, den gick i backen, det var inte någon av våra helikoptrar i alla fall. Shooter drar hem på grund av brist på bränsle, ammunition och allmänt vett får jag väl ändå säga. Springfield 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 027-450
Och det syns man vi har hus över ön. Det är mitten vid banan där. Så att vi vet att vi har. Det är upp till dig. Jag drar hem och laddar upp. Kvitteras. Jag pratar bara i alla andra kanaler. Ja, skönt. Bra jobbat. Jag försöker få ner den här fågeln på däcket så att jag kan ladda av som möjligt. Det var inte en snygg landning, men man får ta vad man kan få. Fuxtröja. Shooter out of bag. Okej, RTB, jag har lite bättre kvar. Jag har bara en mil kvar. Är jag på något? Shooter tar upptagning och förbereder för fällning av bruisers på ungefär 35 meters av 35 km avstånd. Shooter, bruiser times 4, happy hour. Alla vapen iväg. Kamerorna. Kvittes, är du någonting från eller? Var beredd med kamerorna. Ja, nu fattar jag. Nu då, nu såg du väl? Ja, jag såg.
Hej glada gossar! Jävlar. Det där skulle bli en bolter, men det var inte långt ifrån, alltså det där var inte en bra landning. Alltså det syntes, men det fick ändå den fjärde svängen. Springfield 1-1, Wizard 1-1, pop-up group 071-435 at 1000 knots. Fjärde svängen är ingenting du får speciellt ofta i omvandlingssystemet. Har det här som vi gick ut om det? Det är dåligt. Riktigt jävla dåligt. Fanna inte. Ja, oh, det fick visst. Jag trodde du...